tun. Ibland är det bättre som att när man ser de första två rycken så man måste stå där. Den var stor, men den var inte tillräckligt stor. Så kan det vara bara att han är jävligt stark. Ja, när han blir en toppig. Vi tar samma igen. Jag har sett den förr.
Fuck.